EDproduction här i Fällfors. Det bara kryllar av sportbilar och duktiga yrkeschaufförer. Titta vad det här har vi en. Ola på Ola heter han. Han jobbar på Byskegummi verkstad. Spana in killen. Breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking up. I'm feeling in my bones, numb to make my system flow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Kör på det tuggade sand. Akta huvudet Robin, fort. Hårta, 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 hårta.